Kul att vara här och prata om ett favoritämne. Om jag skulle rama in vad jag ser på den svenska marknaden idag så skulle jag säga att svenskarnas användning av bandbredd håller på att öka varje dag. Vi behöver bygga mycket mer fiber i Sverige för att bära allt det här användandet av bandbredd och tjänster. Och det krävs stora satsningar. Så det är väl utmaningen jag ser framför mig. Om jag skulle backa tillbaka lite så skulle jag brukar säga att vi är rätt usla i branschen, i telekombranschen, på tre saker. Det ena är att förutspå hur mycket bandbredd kommer egentligen att behövas. Alla våra kurvor överträffas alltid av verkligheten några år senare. Det andra vi är rätt usla på det är att säga, är det mobila lösningar eller fasta lösningar eller vilken teknik ska vi använda oss av? Det är alltid både och. Det handlar om teknikoptimering och vara smarta på det. Och sen är den tredje, när vi lägger pannorna i djupa veck och funderar på, men vad ska folk använda all den här bandbredden till? Vad är tjänsterna och vad ska de göra med det? Och där kan jag väl bara konstatera att om jag backar tillbaka ett par år i tiden så tror jag inte vi hade förutspått allting som händer idag och allt folk använder tjänsterna till. Mina unga tycker det är helt häpnadsväckande om man inte kan kolla filmerna på Netflix när man åker i bilen till landet. Det är bara ett exempel. Och det kanske vi inte såg för ett par år sedan. Som sagt, bara fantasin sätter gränser skulle jag säga. Vi har tonvis med exempel på saker som händer idag och som ligger till grund för att det här att bandbreddsanvändandet i våra mätningar i näten ökar varje dag faktiskt. Och om jag tittar framåt lite grann och spanar in i framtiden, hur skulle det kunna se ut, så tänkte jag med Patriks hjälp här slå igång en film som, om vi sätter oss idag och kollar några år framåt, hur skulle det kunna se ut? Thank you.
får väl se om några år om det är så det ser ut. Det skulle vara väldigt välkommet hemma hos mig om jag kunde få på klänningen direkt från spegeln i morgonrutinen, kan jag säga. Men som sagt, tekniken innehåller en massa möjligheter som vi inte utnyttjar idag. Men fiber är en förutsättning för att bära så mycket bandbredd, både mobilt och fast, så att det här blir möjligt. Och för oss i Sverige så handlar det om att så många som möjligt ska med på tåget. Jätteviktigt för oss som är ett långt och stort land med långa avstånd. Vi behöver breda digitala motorvägar som för oss som människor närmare varandra. Tyvärr har ju vi då i branschen gjort det enkla. Vi har satsat på de stora städerna, vi har satsat på stora företag, flerbostadshus. Det svåra är kvar. Det är kvar. Och det är nu det blir tufft och det kommer att krävas stora satsningar och långsiktiga satsningar. Om vi kommer till en liten del av lösningen i alla fall, så har vi klivit fram från Telia Soneras sida och sagt att vi satsar på den här marknaden. Vi kommer att satsa 15 miljarder de närmaste tre åren, under de här tre åren, på att uppgradera våra nät mobilt och fast. Väldigt mycket fiber i det. Vilket känns fantastiskt kul. Det är väldigt långt från kortsiktiga vinster, kan jag säga. Det här är långsiktiga satsningar. Det gör vi såklart för att bygga vår affär för framtiden. Och här går det väldigt väl hand i hand med den digitala agendan och få med så många som möjligt på tåget. Sättet vi gör det på, det är att vi gör det lokalt där det finns engagemang och vilja. Så vi gör det i väldigt nära samarbete med kommunerna. Vi har 290 kommuner i Sverige idag och det är en väldigt stor skillnad på hur det ser ut på den här. Vi har en fiberrapport här där vi har lite olika exempel från kommunerna. Väldigt stor skillnad om man befinner sig i Storfors där det är 0% som har tillgång till fiber, eller i Sundbyberg där det är 92,3. Så det här blir väldigt olika dimensioner i diskussionerna i vårt avlånga land. Så det vi gör är att vi helt enkelt sätter oss tillsammans med kommunen för att tillsammans förstå hur kan vi få ut höghastighetsbredband till så många som möjligt i den här satsningen. Jag har personligen träffat ett 30-tal kommuner från Trelleborg i söder till Haparanda i norr under det senaste halvåret, och vår satsning tas emot väldigt positivt, upplever jag. Jag upplever också att man förstår att man måste hjälpas åt och få krafterna att gå åt samma håll. Så det är en bra start på det här. Vi är igång nu, skarpt läge tillsammans med ett 10-tal kommuner där vi försöker få med så många på tåget. Det handlar om väldigt konkret jobb och planera upp. Hur kan vi komma dit? Om vi har en mobilmast där, kan vi nå ett byalag i närheten? Hur kan vi få så många som möjligt med på tåget? Som sagt, bra start. Jag räknar med att 2014 kommer vi att växla upp ordentligt. Och jag kan bara avsluta med ett citat från Lindesberg där jag var i förra veckan och offentliggjorde att vi satsar 50 miljoner i just Lindesberg, vilket de tyckte var jättekul. Det var ett kommunalråd där som sa att vi lyckades inte med satsningen på stadsnätet. Nu handlar det om att göra om och göra rätt tillsammans med Telia. Och det handlar väldigt mycket om att göra rätt tillsammans. Tack, Patrik. Mycket, mycket bra.